Jag ska bara, hej Logan! Sitter här hemma hos Tove. Vi har ätit mat, pasta carbonara och sallad. Och ketchup. Och ketchup äntligen, jag var tvungen att hämta den hemma hos Emma för Tove har ingen ketchup hemma. Det blev asgott faktiskt. Bättre än jag trodde. Sen när man gör mat med Tove så vet man aldrig hur det blir liksom. Nya väst. Love it! Ikväll ska jag fika med Rola. Eller jag skulle fika med Rola, men nu ska Emma, Olivia, Angelica och Ida med också. Så det blir lite extra people. Kommer vi att få plats där inne? Gjorde man aldrig, nej, jo. Tveksam. Jag ska alltså lämna Tove om ett tag. Ska du ha Nej. Ja, men ni får ha det så himla bra ikväll. Det ska i alla fall jag ha. See ya!